Jag sitter i Bokusbussen med Johan Theorin. Varmt välkommen. Tack så mycket. Ja, vad ska du göra här idag? Jag ska dejta människor som jag aldrig har träffat, så det blir spännande. Hur känns det? Det är första gången. Vi får se hur det går. Hoppas de gillar mig. Berätta jättegärna lite om din nyaste bok. Nya boken, den utspelar sig på västkusten. Den har skrivit om Öland innan, men nu är det västkusten. Och handlar om en förskola som är väldigt speciell, där en ung man får jobb. Men förskolan ligger precis bredvid ett mentalsjukhus, en psykiatrisk anstalt. Där barnen på förskolan har sina föräldrar. Så att hans uppgift är att eskortera barnen till sina inspärrade föräldrar. Hur skiljer sig den här boken mot tidigare böcker? Det är nog mer en thriller, tror jag. Någon psykologisk thriller där det inte riktigt finns någon detektiv. Och därför kan man inte lita på någon i den. Så den är lite mer inspirerad av Hitchcock, kanske. Och vad är din anknytning till västkusten? Det är att jag bor här. Min far kommer härifrån. Min mor var från Öland, men min far kommer från västkusten. Så att jag har båda kusterna i mig. Välkommen. Tack så mycket.